Sverige har fattat grejen, Finland har fattat grejen, Ryssland har fattat grejen. Det är bara i Norge som hockeyn inte riktigt har fått fäste. Och siffrorna talar sitt tydliga språk. 2013 så var hockey den 17:e mest populära sporten i Norge. Efter bland annat längdskidåkning, boxning, curling och dans. Johan Garpen Garpenlöv gjorde sig ett namn i Djurgården på 80-talet. Han var med och vann 2 SM-guld med laget innan NHL kallade den. Totalt blev det 10 säsonger och tränade 11 poäng i världens bästa liga. Förutom totalt 3 SM-guld har det även blivit 2 VM-guld och 59 landskamper. Nu för tiden sköter han mest Djurgårdens utvisningsbås på Sonens J20-matcher. Men när han inte gör det jobbar han som expertkommentator åt Aftonbladet och NordicBet. Jakob Nyström, hockeyexpert med en bakgrund som juniorspelare i Rögle BK och ungdomstränare i SD Hockey. Idag är han COL-expert på NordicBet och skribent för hockeysverige.se. Tillsammans kommer vi åka runt i Europa och ta pulsen på några lagen i Champions Hockey League. Vad tror du om Vålänge? Har de chans mot Färjestad idag i COL? Ja, alltså det har ju verkligen inte gått bra. Det, i COL det har det verkligen inte gjort. Ja, inte en enda match har du vunnit hittills. Sista chansen att plocka poäng ikväll. Jag måste ta reda på varför de ligger så långt efter i svenska lagen. Men ska vi dra då? Ja. Här inne tränar NTG, ett utav Norges hockeygymnasium. Vad är det som skiljer norsk hockey från svensk hockey? Ja, ligger lite efter så att säga. Va? Om Sverige spelar väldigt defensivt då gör Norge det om 2 år. Och sen nu när de börjar öppna upp så lite så tar det lite tid här. Och vi tar ju efter mycket från Sverige naturligtvis. Vad väljer du? Norsk hockey eller svensk hockey? Nej, det är svensk hockey. Vad ser du själv om 5 år? Jag är första keeper i elitserien eller i KHL. Spelar i svensk elitserie. Ja, jag tycker att fysiken är någonting som kan bli bättre. Tittar på en J20-spelare i Sverige och i Norge så har han mycket bättre fysik i svensk hockey. Det här med Jakob, han liknar någon. Kan det vara en hockeyspelare? Här inne i Jordal Amfi spelar Vålerenga sina hemmamatcher. Just namnet Amfi hänvisar till Amfiteater, en gammal antik byggnad. Vilket är väldigt passande med tanke på att arenan är äldre än utskällda havet i Stockholm och därmed skulle kunna klassas som antik. Alltså, först och främst så tränger vi en ny hall. Den hallen där borta, den blev byggd i 1952. Den håller inte dagens krav i det hela, så det är vanskeligt att få publikum på kampen våre. Nu sitter vi här på det här värdshuset där alla som är riktiga hardcore Vålerenga-fan samlas. Om en timme kommer det vara fullt här. Hur många kommer det vara inne på matchen idag? Jag blir skuffad hvis vi inte passerar 3000 tillskurer ikväll. Det är plats till 4700. Jag hoppas att Vålerenga vinner. Ska vi se 2-1 till Vålerenga? Jag hoppas också att Vålerenga vinner idag. För att Färjestad är inte mitt favoritlag. Vålerenga leds av Norges stora hockeyikon och tillika hemmasonen Espen Knutsen. Vad tror du Vålerenga är i Champions Hockey League om 10 år? Då ser jag att vi är och luktar på en playoff-plats. Då tror jag vi kan gå vidare. Champions Hockey League, vad betyder det för norsk hockey? Det betyder mycket. Det betyder att vi kan komma ut och matcha oss mot de bästa. Det betyder mycket för de yngre också att se vad som ska till för att bli riktigt bra. Så det är bara en väldigt, väldigt positiv grej för norsk hockey. Men hur ser det ut för Vålerenga då? Jo, sedan 60-talet så har laget varit norsk hockeys stora jättar och har otroliga 26 NM-guld. De senaste 5 åren har de också fått se sig omsprungna av Stavanger Oilers.
Ja, vi ser jo Stavanger nå da. De gikk nesten videre i Champions League, har gjort det veldig bra, og de fikk ny hall for 2 år siden, er det vel? Så første steg er at vi må få flere nye haller for å kunne tjene mer penger. Stavanger omsetter for 90 millioner, og dit må vi komme og med å starte med å få ny arena, og så fulle hus og mye sponsor, så vi kan konkurrere med toppa i Sverige. I Norge så finns det ungefär 7000 licensierade spelare, varav 2100 är här seniorer. Det är att jämföra med Sverige som har 70 000 licensierade spelare och fler hockeylag än vad Norge har här seniorer. Du, Jakob, vet att du är jävligt lik John Travolta? Nej, det visste jag faktiskt inte. Ja, det är det. Det är faktiskt väldigt lik, speciellt från sidan. Så Johan, vad vi sa av Vålarenga igår. Blev förlust till slut med 2-1 efter straffen mot Färjestad. Men vad var intrycken från själva matchen? Nej, men jag tycker intrycken var bra. Vålerenga stod upp bra mot Färjestad som inte riktigt kom upp i nivå. Det känns som att Vålerenga inte är så jättelångt borta de bästa lagen i Sverige. Så det finns potential här i Norge tycker jag. Men det känns som att Norge är där Sverige befann sig för 10 år sedan ungefär. När Sverige var nära på att åka ur A-gruppen i JVM. Och vi gjorde om hela vår ungdomssatsning, juniorverksamhet i Sverige. Förutsättningarna framförallt att utbilda spelare är mycket, mycket bättre i Sverige än vad den är i Norge. Och där finns det massor att göra tycker jag. Jag vet inte vad du ser här när du är här, men jag känner att det finns massor att göra här i Norge. I ditt möte med Espen, då berättade han om lite siffror. Ja, det gjorde han. Han berättade lite grann vad de omsätter lagen. Och Vålerenga omsätter runt 15 miljoner och Stavanger omsätter nästan 100 miljoner per år. Då blir det svårt att konkurrera. Ja. Så enkelt är det. Och om vi tittar på Stavanger i Champions Hockey League så var ju de på gränsen eller i stort sett jättenära att ta sig vidare till åttondelsfinal. Och det är ett tecken på att de har en bra ekonomi, många bra spelare och en bra verksamhet. Det känns lite som att Vålerenga är ett norskt Skellefteå. Där man med ny arena 2019 kan växa sig stora och starka och kanske 5-6 år. Ja, Jordal, Amfi måste bort. Och mer tv-tid sen kanske man vaknar till liv här i Norge.